Då testar vi här. Vi ska alltså gå och pumpa upp här. Och se om det är någonting som läcker i den här kylaren. Då kan man säga att det ser ut som att det läcker. Det läcker i alla fall på båda ställena. Där också. Det ser ut att läcka här också. Här. Nu ser vi att det läcker här nere också. Men den här är nog kör den här kylaren alltså. När man har så många hål. Nu kan jag ha lite lågt övertryck bara. Här ser man nog att det är tredje hål. Här är den tredje röret som läcker. Men den största läckan är här. Och det är nog andra röret eventuellt. Måste man göra en hålet större hela vägen ner. Här ser man att det är verkligen på trean här som det läcker någonstans där. Neråt. Dessutom har vi hål här. Någonstans här kommer det upp luft också. Jag trodde att den satt, hålet satt på tvåan här, men nu här ser det ut som nu. Nej. Hålet verkar vara här någonstans. På trean. I alla fall ett hål. Ja, fyra hål minst. Här är ju klart trean nu som läcker. Och här största hålet är ju här någonstans. Troligen trean. Vi har hål. Här. Här. Trean troligtvis. Här någonstans. Och här.